Voy a estar con mi hydro, o sea. Déjate de fan que nos aprenden, hermano. Jag är trast, jag är trast. Är det en bil bredvid oss? What the fuck is that? Ja, Jono, går det bra? Nej. Jag vet inte vad som händer. Vad jävla, jävla, ser ni mig i luften? Polly, Polly. Ja, han är här, han är. Vi fan överallt. Bakom dig, bakom dig. Är bakom mig, va? Vad fan, han står ju här. Ah, shit.